Ja, jag håller på och filmar. Ni måste stiga upp på hästen. Funderar du på medicinen eller? Jaha! Nej, hörde du, jag måste komma åt av misstag. Ja, så det var... Oj, just det. För då ska hon träna och leda. Okej. Så hon vet vad hon pysslar med. Okej? Ja. Och tycker att det känns ostadigt? Ja. Kan du sätta in fingrarna? Med den handen visar du honom. Ja, så! Ja, precis. Och får vi den? Ja, just det. Ska du prova att spänna honom? Vänta, fortsätt och så ökar du mer och mer tills han stannar. Fortsätt och bromsa du. Tills han stannar. Mer. Bra! Titta här på stadsen. Ja, eller hur? Ja. Där ja, bra. Då kan du be honom att stanna. Hallå, Nomi. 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 Ja, pappa. Jag rider. Vi också blundar.